gör du? Vill du bli påkommen eller? Jag får väl skylla mig själv, det var jag som gick dit. Vad ska jag säga mer? Det finns väl inte så mycket att prata om. Han sa i alla fall att han tyckte att jag såg bra ut. Jag kan fortfarande komma ihåg hans händer tog på mig, men jag försöker inte tänka på det så mycket. Sluta vara så fett passive aggressive och säg vad det är. Det är aldrig bara vi. Förlåt. Jag vet att det har varit mycket på sista tiden, men du visste ju om att det skulle bli så här. Ja. Här är det! Vilma! Vilma, här är det! Kom! Kolla! Enligt koordinaterna ska det vara exakt här. Nu kör vi. Vi kör. Snabbt ner till 4 meter. Risken är störst vid ytan. Regulatorn kan frysa, jag har koll. Säkerhetslinan är det viktigaste. Vi kommer simma rakt på vraket. Och sen tar vi det som det kommer. Kom ihåg, safety first, okej? Okay? Jag älskar dig. Nu kör vi. Det gör vi. Du är avundsjuk. Eller hur? Alltid när du har varit uppe i ditt och det har gått bra för dig så har jag funnits där för dig. Men nu när jag äntligen har hittat mitt calling i livet så kan du inte ens vänta 2 sekunder innan du blir rastlös. Det är inte mitt fel att din karriär går så fucking jävla dåligt just nu. Jag vill inte tro att du skulle missunna mig det här, men fan har jag kunnat vara så naiv? Bli inte ledsen, du inbillade ju bara det här. Så här är det ju inte. Du kommer inte i närheten av mig. Stanna på din sida. Fattar inte hur jag kunnat vara så här blind. For the record, jag är inte ledsen, jag är arg. Really? Du ska äta! Det är inte så konstigt att vi inte har sex längre förresten. Nej. Jag har aldrig kommit med dig. Inte en endaste gång. Fattar du? Jag har fejkat hela jävla tiden. Har du blivit stum eller? Det blåser för mycket. Ja, du ser det liksom krusigt så här så blir det kan man få en flåt då. Hur blev du med sängen, mamma?